Igång här. Mm. Ja, men ska du inte filma här när jag drar upp bedövningsmedel? Så, drar upp lite bedövningsmedel där. Mm. Så, det går inte åt så mycket. En liten kille, vet du, då går åt lite bedövningsmedel. Ja, det vill du filma på något. Mm. Ja, så där och så bedövning där. Och så gör vi så här, förstår du. Där nu, den här lilla fina nålen. Så tar vi, sätter ett litet stick där. Aj! Och så bedöver vi lite där. Aj, aj, aj. Så. Så där. Där, nu ska vi göra så här. Nu klämmer vi här. Ser du att det kommer ut någonting där nu? Så kommer det in någonting här. Det kommer in en massa grejer här. Jag gör allt i ett, vet du, för att det ska vara värt att inte behöva sticka det så mycket. Är det inte kul? Jo. Sen här håller jag på med hela dagen. Är det inte avundsjuk? Aj, aj. Det är ganska mycket. Titta här nu ska vi se. Om jag klämmer här nu ska vi se. Det kommer det mer här. Jag tror inte det gör det förresten. Aj, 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 aj. Det gör ont. Du kan ju se, så här ser det ut nu, det här som jag har tagit ut. Så, först kommer bedövningsmedel, men här, titta, så här är det, titta här nu, ser du det? Det här, det är det som jag har tagit ut, ser du? Ser du, det är sånt som du har inne i ledande. Ser du? Ja. Verkar inte kul? Jo. Ser du vad mycket det är? Mm. Stor grej där. Himla kul.